Yes, nu har vi precis haft vårt första event här i Science Week och det gick så bra. Kvinnovation är ett nätverk för unga kvinnor här i Södertälje där vi lär oss om just tech-entreprenörskap men även självutveckling. Hur kan man bli den bästa versionen av sig själv? Hur kan man lära tillsammans, inspirera andra och helt enkelt pusha varandra framåt? Precis, och vi vill verka som en innovationsfrämjande plats där unga kvinnor får samlas, bolla med idéer och helt enkelt få nya kunskaper samtidigt som de blir bättre människor. Helt rätt. Och vill du vara en del av det här, kontakta oss då på Kvinnovation antingen på Instagram eller på LinkedIn så kommer vi svara på de frågorna. Yes, och vi ser fram emot att höra från er. Verkligen. Ha det bra så länge, så hörs vi. Puss, puss. Det var bra.